De finns inte ens att köpa i Sverige, men IT-chefen i Bengtsfors såg till att politikerna fick elektroniska läsplattor och så kallade iPads. Och nu är de Sverigeledande på att använda den nya tekniken i kommunpolitiken. Och så har vi kommunstyrelsemötena, handlingarna där. Så är de uppsatta på olika datum, så att när det kommer någonting så laddas det upp här då via det trådlösa nätverket. Och så ligger de här handlingarna, så kan man ju lätt gå in och bland annat. Och till surfplattorna har politikerna fått en specialdesignad så kallad app som gör det enkelt att ladda hem mötesprotokoll och andra handlingar via kommunens nätverk. Tanken är att allt ska bli enklare än på de gamla datorernas tid. Det blir svårt att få en bra produktion i sammanträdet. Det blir mycket distraherande och värme och kablar och sladdar överallt. Så idén med det här, det är som en liten bok, tunn bok, där har alla handlingar. Och bara genom att slippa de här kommunala luntorna så räknar kommunen med att spara 500 000 kronor om året. Nu kan man vid en enkel inskanning och så en knapptryckning så är det tillgängligt för samtliga politiker. En testflotta har nu kört med surfplattorna tid och det har fallit så väl ut att kommunen ska köpa ännu fler. Men helt pappersfritt blir det inte i Bengtsfors än på ett tag. Vi måste ta till oss ny teknik, men vi får inte bli blinda på att det liksom är alena rådande heller, utan det måste finnas en möjlighet för tänka säkerhetstänk och sen också tänka tillgänglighet för de som kanske inte är så jättedatavana.